God morgon allihopa! Idag ska jag och Chloe till här Angered! Jag ska fixa mitt hår. Som ni är nu så är det jättesmutsigt. Och det, jag kollade faktiskt när det var sist gången som vi sa, det var 12 januari. Så det är verkligen dags nu och ni får hänga med på min dag fram dit. Med allt vad det innebär, men nu ska jag göra det med ordning, så vi ses snart. Nu är vi klara! Bara sådär så åkte sminket på i all sin hast. Nu ska vi åka och vi ses på salongen. Jag hoppas håret är inte ens ordninggjort för det ska ju bli ordninggjort. Är du med Chloe? Snoris! Snoris! Kan du säga? Kan du ge en puss? Kan mamma få en puss? Så, nu är vi på Angered centrum. Jag är så vitt! Jag fryser som tok, men nu ska vi hitta salongen och vi ses snart. Låt inte den där vara. Allihopa. Nu är jag färdig. Och alltså jag är så nöjd. Kolla här. Och sen så har jag fått en. Jag ser om jag kan sätta mig så. Ni ser rosetten. Eller flätan. Och håret är verkligen jättefint. Vad tycker du Hailey? Jag tycker det är jättefint. Tycker du det? Du vill ju också ha en sån fläta. Du sa jag vill med en sån fläta mamma. Du vill följa med till här Angered en annan dag. Har du haft det bra så Inge? Jättebra. Ska vi gå in? Oh, nej. Ska vi gå in och leka lite nu då? Berätta mellanmål. Först mellanmål. Mm. Det är bajskorv. Men stort tack. Om ni tvekar på vart ni ska gå någonstans i Göteborg så kan jag varmt rekommendera faktiskt salongen uppe på Angereds centrum. Alla var verkligen urgoa och en tjej där som stylade mitt hår, hon har även stylat ihop med Guy Tang. Och om ni inte vet vem det är så kan ni kolla på Instagram för han har 1,3 miljoner följare. Hon är helt fantastisk. Alltså det här var liksom bara. Men det här är liksom en lockning och lite fläta. Så att, men alltså hon är så himla duktig och alla som jobbar där är verkligen så talangfulla och stämningen är, alltså jag älskar det, så här liv och fart och bra musik och ja, nej, men varmt rekommendera och jag kommer försöka slänga upp lite bättre bilder på fotograferingen, men nu laddar jag för event ikväll så vi hörs!